Hallå allihopa! Hej! Henrik Venell heter jag och jobbar som pastor här i Filadelfiakyrkan. Och idag så ska jag predika om det här örat. Vi befinner oss mitt i ett predikotema om kännetecken för en församling. Utifrån vår vision, ge vidare, så vill vi fokusera på några olika verb som beskriver den kristna församlingen och som vi önskar ska känneteckna vår församling. Och predikotexterna är hämtade från Paulus första brev till församlingen i Thessalonike. Och utifrån det brevet så har vi haft förkunnelse om en församling som älskar om en församling som vittnar, och idag en församling som lyssnar. Och De här är som bra minnesregler för det. Förra veckan så fick vi som var här höra Anton predika om att vara en vittnande församling. En församling som får Herrens ord att höras, att det talet är en Guds kraft och ett befriande budskap med en lättande effekt. Och Någon som var här kanske minst en lille kille som Anton berättade om. Som När han fick frågan i söndagsskolan om hur Jesus kommer in i våra liv Så svarade den här lilla killen han kryper in genom örat. Och Det leder oss in i dagens predikan. För mitt ärende idag handlar om detta med att vara en lyssnande församling. Och det här är någonting som kännetecknade församlingen i Thessaloniki. Men det handlar inte bara om att, likt den här lilla killen beskriver, höra budskapet för första gången, att låta Jesus krypa in i örat. Utan lyssnandet som en livsstil. Och Kanske är det någon här som tycker att det är lite ironiskt att predika om att lyssna. För om man redan vet att man ska lyssna, då är det ingen idé om att jag ska stå här och predika det. Och om man inte vet att man ska lyssna, så kommer man ju inte höra mig predika om det. Men när jag talar om en församling som kännetecknas av att vara lyssnande så är det någonting mer än bara hörsel, att spetsa öronen eller skruva upp sin hörapparat. Det handlar om att vara en församling som framför allt har sitt lyssnande inställt på att höra Guds ord. Att vi lyssnar in Gud i allting som vi gör. Det handlar om att vara en gemenskap som tillsammans urskiljer Guds röst. Och Det är någonting mer än att bara höra eller bara lyssna. Dagens predikotext är hämtad från Första Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 13. Det är bara den versen, så jag tänker att vi ställer oss upp och så läser vi det tillsammans. Och Viet i den här texten det är Paulus, Silas och Timoteus. Då står det... Därför tackar vi också ständigt Gud för att ni lyssnade till Guds ord i vår predikan och tog emot det. Inte som ett människoord, utan som vad det verkligen är. Guds ord, som också visar sin kraft hos er troende. Varsågoda och sitt. Paulus och Silas och Timoteus besöker kort Thessaloniki, och vi kan läsa om det i kapitel 17 i Apostlagärningarna. Om hur de, deras korta visit, som bara är tre veckor ungefär, och varje sabbat så besöker Paulus synagogan predikar om Jesus som den uppståndne Messias. Och några bland judarna blir övertygade. En mängd greker och inte så få förnäma kvinnor, står det. Och det här, det ger upphov till ett upplopp i staden som slutar med att de, Paulus och gänget, behöver fly därifrån i skymda av natten. Och när de nu författar detta brevet till församlingen så har det gått några år. Men vi kan konstatera att det här knappast var goda förutsättningar för att grunda en församling eller för lyssnandet. När Paulus i den här texten som vi läste tackar Thessalonikerna för att de lyssnade till Guds ord i deras predikan, så är lyssnandet någonting mer än bara något man gör med sina öron. Det är också direkt sammankopplat med de följande orden att ta emot. Åhörarna i Thessaloniki, jag kommer säga det här ordet så många gånger och jag kommer säga det fel hälften av gångerna, men Thessaloniki, de hade lyssnat på ett särskilt sätt. De lyssnade inte till det mänskliga i Paulus förkunnelse utan de lyssnade till vad Gud ville säga dem. De tog emot Guds ord och lät det förvandla dem. Det är ett aktivt lyssnande till Guds ord. Och Vi kan förstå, med hänsyn till Paulus och Silas korta vistelse att det här var på ett särskilt sätt de tog till sig dessa ord. För det fick sånt fäste i deras liv från det här korta, kaosartade besöket. Och Paulus, som själv var jude, kände väl till, eller kände väl till, hebreiskans 'shema' som betyder, eller översätts till, 'hör'. Och det är ett lyssnande som också leder till handling och lydnad. Det är också namnet på den judiska trosbekännelse som översätts till Hör, Israel! Herren är vår Gud, Herren är en. Du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta, med hela din själ och med all din kraft. Hör att Herren är din Gud. Fatta att det är sant. Ta till dig det. Låt det sjunka in. Hör. Det är en aktiv handling av att lyssna. Och dessa känneteckna, eller detta kännetecknar de kristna i Thessaloniki. De hade lyssnat till förkunnelsen, inte som mänskliga ord, utan som vad det är, Guds ord. Och deras lyssnande var mer än bara god hörsel. De tog emot Guds ord och lät det förvandla deras syn på tillvaron så att det gav dem kraft att stå ut i lidande och förföljelse. Detta föredömliga lyssnande som församlingen ägnar sig åt och som Paulus tackar Gud för. Det är ett lyssnande som vi längtar efter ska få prägla också vårt sammanhang och vår gemenskap. Ett lyssnande som inte bara innefattar hörsel, utan lik det här chema handlar om att med hela sin varelse andekropp kropp och själ leva i Guds ord. Ett pågående lyssnande som förvandlar blicken på vår tillvaro. Och att lyssna på det här sättet, det har nog fler än jag insett att det inte alltid känns enkelt. Och därför tänkte jag ge er tre stycken life lifehacks. Då kanske någon undrar vad ett life hack är. Och det är, kan man säga, ett tips. Man kan hitta det på internet, Life lifehacks. Jag gjorde en snabb check på en artikel som hette översatt till svenska, 200 otroliga lifehacks för att göra ditt liv enklare. Jag lusläste de här 200 i veckan och har plockat ut tre som bra exempel på vad ett lifehack kan vara. Så här är det första lifehacket då. Det här är inte för att lyssna, utan det här är för livet i övrigt. Att kisa när du tar en selfie så ser ditt leende mycket mer genuint ut. Ett lifehack. Nästa exempel här är att när din Nutella börjar ta slut så kan du lägga i glass i den så har du fått en trevlig efterrätt. Och det tredje lifehacket här för att ge några exempel är att om du ska lägga pålägg på mackan ta och skiva två på mitten så kan du pussla ihop det så att du täcker också hörnen. Yes. Nu har ni en känsla för vad lifehack är. Det är alltså otroliga tips där vi använder det vi har att tillgå för att göra livet enklare. Och nu tänkte jag ge tre sådana här om att lyssna. Tips nummer ett, kom hit. Kom till församlingens samlingar. Vill du leva ett liv som präglas av lyssnandet på Guds ord? Kom hit. För sångerna vi sjunger, bönerna vi ber, ordet vi läser och förkunnelsen här. Gudstjänsten vi firar varje vecka, om och om igen, och de andra samlingarna vi har. Allting gör vi för att få höra Guds röst och leva ett liv enligt hans vilja. Ett lifehack. Kom hit. Nummer två, då. Välj bort. Jag tror inte det undgår någon att vi lever i en speciell tid med aldrig tidigare så mycket information som strömmar förbi oss varje vecka, varje dag. Kanske framför allt genom vår egen telefon. Men vi lever ju i det här ständiga, liksom överbelastade av intryck och att välja bort det, att stänga av telefonen, det är ett lifehack för oss för att ge rum till lyssnande. Och Det kan också vara att åka på retreat, att åka på läger eller att ta en promenad. Lifehack nummer två alltså, välj bort. Sen det tredje lifehacket jag tänkte ge, det är bönen och Bibeln. Att be är ett lifehack. Att läsa Bibeln är ett lifehack om man vill lyssna till Guds ord. Och I församlingen så är det många av oss som träffas i våra hem i veckorna för att göra just det, för att be och läsa Bibeln. Och Varje torsdag så samlas vi i kapellet här för bön. Kanske visste ni inte, men vi, vi ägnar oss åt lifehacks hela den här tiden. Och När man tänker på lyssnandet så kan det vara hjälpsamt att tänka på bönen som en dialog, inte en monolog. Men dessa tre dagar. Kom hit, välj bort bönen och Bibeln. Där har vi dem, lifehacksen. Inte församlingens slogan Kom hit, välj bort bönen och bibeln", utan tre enskilda punkter som hjälper oss att lyssna till Guds ord. Och Även om jag kallar dem för lifehacks så är inte det här nya, påhittade råd utan uråldriga. De här praktikerna de har kristna ägnat sig åt så länge det har funnits kristna. Församlingen som en troende gemenskap, stillheten, avskildheten bönen i ensamhet och tillsammans med andra, och bibelläsningen lika så. Allt det här har praktiserats länge. Men det är ju just dessa praktiker som kännetecknar en lyssnande församling. Och Det gör vi inte de här grejerna, bara för att kunna checka av en box utan för att vi ska leva ett lyssnande liv, höra Guds ord i allt det som vi gör. För att skapa en miljö, en församlingsgemenskap som bjuder in andra till detta, som bjuder in till omvändelse. En livsstil som är annorlunda för att vi, vi lyssnar till Guds ord och tar emot dem. Och Om vi vill kännetecknas av ett lyssnande liv så behöver vi odla de här lyssnande vanorna. Och Ibland tror jag att vi, vi avfärdar sånt som vi redan har hört och tänker det där vet jag redan. Men då är det inte säkert att vi har tagit emot, lyssnat och tagit emot. För ofta så är det ju de här mest basala grejerna som vi behöver höra om och om igen. Kanske behöver vi på ett alldeles särskilt sätt påminna oss om och återkomma till vikten av att lyssna till Guds ord i en tid när så många andra budskap konkurrerar om att få höras och talas in i våra liv. I takt med att de här intrycken ökar och blir fler, världen blir bullrigare, så kommer vi behöva öva i lyssnande. Men för att bli en församling som lyssnar till Guds ord så behövs också ett stort mått av urskiljning i andens, under Andens ledning. Vi behöver be den heliga Ande om hjälp om att urskilja Guds ord och Guds röst i allt det vi ser och hör och upplever. Och Så kommer Anden hjälpa oss att skärpa våra sinnen till urskiljning. Man kan tänka att urskiljning under den heliga Andes ledning fungerar lite som ett par brusreducerande hörlurar. De stänger inte ute ljudet, men de sorterar bort det som är brus och surr och inte relevant. Eller urskiljning som att sitta på en restaurang med en vän i ett samtal i rummet så pågår många andra samtal, skrammel från köket och allt möjligt men orden vi hör det är de vännen talar till oss. Och Hebrebrevet, i kapitel 5, vers 14, så beskriver författaren att urskillningen mellan gott och ont är någonting som man behöver öva sina sinnen på. Det är inte bara någonting Anden gör, utan också någonting som vi får öva på ett samarbete, kan man tänka. Och den bästa platsen för att öva och träna det är i den kristna gemenskapen i församlingens liv där vi tillsammans kan öva och pröva vad som är Guds röst, Guds ord. Och därför längtar vi efter att lyssnandet ska få känneteckna oss i Philadelphia än mer. För att vi som gemenskap tillsammans ska kunna lära oss att bli ännu mer uppmärksamma på Guds ord. Och jag ska gå in för landning. <här>, landning här nu. Men att vara en församling som kännetecknas av det här örat, lyssnandet. Det är att vara en församling som söker Guds ord både i gemenskap, enskildhet, bön och i Bibeln och hela livet på ett sätt som vänder perspektiv på vår tillvaro. Att lyssna till Guds ord, det är att höra och ta emot som det, det som just Guds ord. Någonting som är överordnat allt annat, som kallar oss till förvandling och lydnad och ger oss kraft. Och en del av församlingens vision i, i det här som vi formulerar under Ge vidare är att ge vidare Guds ord genom att läsa Bibeln lyssna till Guds tilltal och förkunna evangeliet. Och det lyssnande som vi som församling ska kännetecknas av handlar om att fortsätta lyssna till Guds röst om och om Igen. Ett ord som förvandlar oss och som sätter världen i rätt perspektiv. Och I detta lyssnandet så ber vi ständigt Guds Ande om hjälp för att urskilja vad som är gott, vad som är Guds ord. Och nu så ska vi ha en stund där vi tillsammans får be, lovsjunga och lyssna. Det kommer finnas möjlighet att tända ljus både här nere i ljusbäraren och på det här korset bakom mig. Vi har förebedjare som kommer stå nere vid hörnerna här som jättegärna vill be för dig. Och jag vill särskilt bjuda in dig som kanske brottas med känslan av det här med att lyssna. Att det är svårt att uppfatta Guds röst, att höra Guds röst. Om du känner så så får du jättegärna söka upp förebedjarna så vill de be för dig. Och Guds ord är ju tillgängligt för oss alla genom Bibeln. Och Kanske sitter du också och känner att det är motigt att plocka upp Bibeln och börja läsa. Och Då vill jag också uppmuntra dig att gå till förebedjarna och be dem att be om en förnyad längtan efter att leva med Guds ord genom att läsa Bibeln. Och för dig som kanske inte heller låtit Jesus krypa in i ditt öra så vill de gärna be för dig över det med. Vi ber. Tack kära Jesus att vi får samlas här idag till gudstjänst. Att du är mitt ibland oss, att vi får ansluta oss till den gemenskapen som är i dig, Herre. Tala till oss. Kom med ditt ord till oss, Herre. Vi längtar efter att få höra din röst och vara i din närhet. Vi vill vara en församling som, som lyssnar till ditt ord i allt vi gör. Kom med din heliga Ande och hjälp oss att urskilja det som är din röst i allt vi ser och Upplever, här. Amen.